Hej och välkommen till Tubguldet 2023, eller Guldtuben fast bättre. Och nu kan du lägga in så här jubel från publiken här. Yes. Titta, det är så här Splayboard har gjort så att de sluppit alla awkward tystnader när ett skämt inte gick hem. Som det här skämtet. SVT, det är alltså Sveriges Television och det sänds på en kanal som går på en tv-apparat. Ni vet den fyrkantiga som mamma har hemma. Mamma och pappas grej. I alla fall, välkomna till Sveriges enda riktiga YouTube-gala där ni tittare både valt de nominerade och röstat fram vinnarna och där priset är en faktisk tub av guld. Varför en guldig tub med baconost? Jo, för det är inte priserna eller allt glitter och glamour som är det viktiga. Allt det där är faktiskt helt meningslöst och bara till för att boosta egot för den som vinner. Det enda som egentligen är värt att prisa på en sån här gala är 1. Allt det hårda arbete som YouTubers lägger ner på sina videos. 2. Relationen med er tittare. För utan er hade vi alla jobbat på Donken eller något sånt jävla piss. No shade mot er som jobbar på Donken. Men jag vet att hade jag jobbat där, jävla många McFlurries det hade blivit alltså. Så att det är nog bäst jag fortsätter med det här istället. Och 3. Sigge O som borde vinna alla kategorier varje år. Men som blir fucking bortriggad. Det är för jävligt. Han är i alla fall nominerad i en kategori här så vi gör ju någonting rätt i alla fall. Vi ska inte dra ut på det här i 2 timmar som Guldtuben gjorde. För jag vet att ni alla har viktiga TikTok-videos att glo på. Så nu kör vi igång med prisutdelningen. Och först ut är årets game. Det finns vissa yrken som verkligen är samhällsbärande. Som lantbrukare, sjuksköterskor och kanske viktigast av dem alla, gamers. Ni har fått nominera 6 stycken av dessa arbetarklasshjältar. Och vem som än vinner idag så är vi alla vinnare tack vare dem. Och de nominerade... Stamsite. Kolla mamma, jag är inte värdelös. Martin Boom. Knapparna funkar ju för fan inte. I just want to be cool gaming. Arga skånska män. Fan, jag kör rätt förbi dig bara. Figgen. Fan vad mysigt att sitta så här, dricka bärs och streama. Och Dual D Gaming. Och... Oj då. Det här var en otroligt jämn kategori. Stamsite och I just want to be cool gaming fick nästan exakt lika många röster. Det var inte ens 50 stycken som skilde dem åt. Men i slutändan så var det Stamsite som vann. Grattis mannen! Kärmarsnubbar och välkomna till den här vinsten. Där jag vinner en vinst. Tack så mycket till alla som röstade mig. Och tack så mycket till Monty Fianton som har lagt upp det här eventet. Jag lyckades ju aldrig vinna guldtuben på grund av PewDiePie. Men jag kan i alla fall vinna den här galan. Yes! Så tack så himla mycket för det här priset. Det betyder väldigt mycket för mig. Nu ska jag gå och lägga den här i hyllan. Och ja, den är randamig. Nej, men om vi ska vara seriösa så är det faktiskt ganska kul att vinna. Eftersom att jag har 0 koll på livsstil och beautykanaler så har vi bjudit in en expert på området för att dela ut det här priset. Ge en varm applåd till Bianca Ingrosso. Hello my friends, it's me, Bianca Ingrosso. I'm here to present the award for Lifestyle Channel of the Year. I don't think any of you losers have a better lifestyle than I do. But what the heck, maybe there's one of you who doesn't suck balls. Here are the nominees. Therese Lindgren. Så vi ska dra dit och spela padel. Sampe Vietvar. Det här var bra skit. Bra skit. Familjen Dossgården. Min Pepsi är slut. Vi har ett kris. Familjen Lundell. Blir du bara skräpad eller? Timo Dani. Idag är det dags för oss att testa på lite lantbruksarbete. Ben Mikos. Det här är ju då olagligt och inget vi rekommenderar att göra. And the award goes to... Sampe Vietvar! Congratulations! You don't suck balls! Sena, Samuel här. Jag vill bara säga stort tack till alla som har röstat på mig till årets livsstil. Tack som fan. Uppskattas enormt mycket. Ja, vad har jag att säga? Kanske en bicep? Kanske en dubbel? Nej, nu håller jag kameran i andra handen. Annars har jag en dubbel. Hörrni, stort tack. Verkligen, jag uppskattar det. Tack. Grattis Svampe V2 och tack så mycket till Bianca Ingrosso som ställde upp. Det trodde jag fan aldrig skulle hända. Och nu går vi vidare till nästa kategori, årets utmanare.
Vem kan klämma 7 julbord på 10 minuter? Vem lagar bästa lyxmiddagen med enbart grävlingslever? Rymmer från polisen efter att ha sprängt riksdagen challenge? Challenge-videor är otroligt populära och de nominerade i den här kategorin är några av de skickligaste på att skapa dem. Och de nominerade är I Just Want To Be Cool 2. Jag vill inte att du tar upp den läget, men nej, den är kontaminerad. Gordon Dewan. Så rymmer aldrig från polisen, eller Aina som ni kids säger idag. Ska vara lite down with the kids. Matkoma. Och jävla djup han. Ja. Han försvinner. Svampe V2. Vi är 9724 kalorier. Let's Feast. Den som skrattar så att vattnet åker i munnen förlorar ju. Jag har inte sagt. Och JLC. Therese Lindgren, när fan ska vi spela 18-0 dyngpackad? Och vinnaren är I Just Want To Be Cool 2. Och inte I Just Want Tuberculose 2 som jag först läste förkortningen som. Visst inte att man gjort en uppföljare på TBC, men man lär sig något nytt varje dag. I alla fall, grattis grabbar. Tack så mycket! Tack. Vi är oerhört glada och stolta över att ha vunnit den här årets utmanare på Tubguldet. Och nu kan vi äntligen ta och slänga bort det här skräpet liksom. Erik Haber, är ju tuben riktigt? Eller kommer det vara någonting i tuben? Jag vet inte. Jag hoppas att vi får en fysisk statuett. För annars så känner jag att det är lite hokus pokus bara. Då blir det dags att dela ut pris till årets humorkanal. Vänta, jag ska bara ta någonting att dricka. Mm, smakar som spons. Det här är på riktigt en Vitamin Well guldtuben från 2014, första året som de hade guldtuben, och blev sponsrade av Vitamin Well. Och jag minns inte den som så här pissfärgad när jag fick den, men åren har jag gjort sitt här så att säga. Jag vågar inte öppna och dricka den på riktigt för att jag hade en annan flaska här där det var lite mögel uppe i toppen av den. Och poängen jag ville komma till här är, Vitamin Well, om ni ser detta, vi är okej med att ni sponsrar oss nästa år. Så länge ni skapar en Vitamin Well med baconsmak. Annars kan ni få åt helvete. I alla fall, de som oftast fick oss säga haha och trycka ut luft genom näsan är I Just Want To Be Cool. Victor har pissat i poolen. Ja, men Victor, vad fan? Victor! Hampus Hedström. Krippa. En annan behöver vinna en 500 000, men för barn räcker det med lite snäckor. El Chili. What the fuck? Emil Hansius. Get the fuck out of the ground! Och JLC. Oh, fy fan, kebab! Den här kategorin blev en duell mellan I Just Want To Be Cool och El Chili som fick nästan exakt lika många röster. Men i slutändan så blev vinnaren av Skrattar vi så vinner du I Just Want To Be Cool. För vinsten i årets humor. Och tack så jättemycket för alla som har röstat på oss i detta ärofyllda pris. Nu ska jag ringa mamma och berätta att nu kan hon vara stolt över sin son. Sin enda son. Och vinnaren av årets reaktor är Oskarshamn 3. Grattis kärnkraften. Det är inte den typen av reaktor. Reaktionsvideor är svårare att göra än vad man kan tro. Det räcker inte bara att sätta upp en kamera och snacka skit en liten stund. Man måste leverera spontana och roliga kommentarer, oftast i flera timmar. Och dessutom blir videon claimad direkt ifall man använder mer än 2 sekunder av det man reagerar på. Men det går att göra bra, och det har de nominerade i den här kategorin visat. Och de nominerade är Simon Lucetti. Jag har gjort det med min tunga, varsågod. Smörj in din fot med den. El Chili. Fucking skit grej. I Just Want To Be Cool Gaming. Honest Don Demina. Frågan om hon kör bicykleten. Det är skorpionen där med fötterna bakom ryggen. Krippa. Här sitter det 4 stycken halvdöda åkesorkar och sitter och väntar på vilken bur man ska kliva in i. Och Emil Hansius. Nu kommer det, och ni får ursäkta mitt grova språk här, gå käpprätt åt pipsvängen. Och vinnaren med nästan 30% av rösterna är Emil Hansius. Jo, tjena allihopa. Tusen tack till alla som har röstat på mig. Jag fick höra av en fågel som viskade mitt öra att jag har vunnit årets reactor. Stort. Första tubguldet. Och så tar man hem årets reactor. Jag ser väldigt mycket fram emot att få den där guldiga tuben med baconost. Får jag inte ändå kommer jag stämma. Tack ska ni ha allihopa. Allt ifrån de som har röstat till Montefianton. Ha det bra. Jag är ledsen Emil. Du kommer vara den enda som inte får den.
What can I do? Vi har bättre advokater än dig, så att... Nej, nu tycker jag faktiskt att vi har fastnat i det här YouTube-spåret lite väl länge. Så vi ska shake things up med årets stora musikpris. Nämligen årets artist. Som går till Sara Larsson. Ah, tydligen så hade hon en tröja med nazistbandet Bursums logga. Så hon är diskad. Vi provar igen. Och priset för årets artist som inte är associerad med nazister går till Sabaton. Ah, vad fan, inte igen. Och priset för årets artist som inte är associerad med nazister eller har haft en spelning på Krim efter att Putin tog över av någon jävla anledning är Yasin Byn. Ah, men på riktigt. Och priset för årets artist som inte associerar sig med nazister, inte haft en spelning på Krim efter att Putin tog över och inte en del av den organiserade brottsligheten har fucking kidnappat någon, är ingen. Tyvärr, det är ingen som vinner det här priset, för alla är diskade jävla sopor. Och på tal om diskade jävla sopor... Den här kategorin var ovanligt spännande i år. Det såg länge ut som att Pontus Rasmusson skulle vinna utan motstånd. Men i slutet så kom Margot Dietz in och gav honom tuff konkurrens. Men Margot begick det stora misstaget och ångra sig och försöka bättra sig som människa. Så därför går priset till Pontus Rasmusson som varken försökt att bättra sig eller ångrat sig. Grattis Pontus! Du kan hämta priset på den här adressen. Bara gå in och kolla inte så noga. Jag lovar att Chris Hansen inte kommer vara där. Chris Hansen with To Catch a Predator. Jag skulle aldrig bli tillsammans med ett barn. What am I supposed to make of that? What it sounds like here is you're grooming her. Jag hoppas det. I can't find any older girls? Nej. I alla fall, nu går vi vidare till nästa kategori. Nästa kategori är årets vloggare och inte årets klagare som jag först trodde. Alltså inte den som har klagat flest toaletter. För då hade ju Matkorma vunnit. Med tanke på hur mycket skit de trycker i sig måste ju komma mycket ut också. Men här kommer de nominerade i alla fall. RMM. Doftar ju kolasås. Lucky. Och så ska vi kolla på Turtles. Sampe V2. Den här fjärden kan någon vinna. Familjen Lundell. Jag känner mig mer värdelös än någonsin. Krypa. Här har de stora jävla tv-apparater fullt med porr. Och... Therese Lindgren. Nu ska vi åka till Bauhaus eller något sånt där. Och vinnaren är RMM. Och jag måste säga, det är ett fucking genidrag att förkorta det till RMM istället för Random Making Movies. Jag önskar vi kunde göra detsamma med Monty Phantom Creations. Men MFC är tydligen någon sorts campsite. Det hade blivit lite jobbigt om folk googlade på det och förväntade sig att hitta oss. Och bara, är det här Monty Phantoms premiumkanal? I alla fall, grattis till vinsten! Men vad fan, vi har vunnit årets vloggare. Årets vloggare på tubguldet. Mäktigt alltså. Du är fan riktiga storvloggare när jag tänker på det. Generationens vloggare. Det är generationens vloggare. Men vloggingen är jävligt stort så det känns väldigt ärofyllt. Fan vad stort. Tack så mycket. Tusen tack till alla som har röstat på oss till årets vloggare. Tack. Tack som fan. För de flesta YouTubers så krävs enormt mycket arbete och en hel del tur för att slå igenom. Så därför har vi highlightat 6 stycken kanaler som förtjänar fler visningar än vad de får. Och de nominerade är Vilmos Schlagerkanal. Spänn fast er, för nu kör vi. Reapax. Personlig torkare så här, man sitter och skiter. Karlesjö. Och tala om flyktingar som åker tätt i tågtrafik. Ukraina har invaderat Ryssland. Eller jag menar hur... Jasp Gamer. Han är död! När ska de lära sig? Gå vidare! Skaffa en ny bror. Fabian Svorono. Då har vi rest cirka 100 meter. Har vi 500 kilometer. Och LKN. Killa uppe i stön, man är en gång och när på gång, man är en wow. Och den som ni tycker har den ljusaste framtiden är Fabian Svorono. Och det här är ju en jävligt stor ära. För detta är ju samma kategori som Sigge O vann en gång i tiden. Så jävligt stort ska du veta, Fabian. Tack så mycket för att jag vann tubguldet. Mer hitat, tror jag. Okej. Okay. Vi kör igen. Tack så mycket för att jag vann tubguldet. Alltså, upp lite. Jag tror att du är off. Så. Tack så mycket för att jag vann... Vi får köra så här, tror jag. Gud vad kul att jag blev nominerad och vann mest lovande på tubguldet 2023. Det är det enda priset jag vunnit. Och jag är så himla glad att ha vunnit. Kan du gå ner? Tack så mycket Monty Phantom och tack så mycket ni som röstar på mig. Hej då!
En del YouTubers lyckas hålla sig relevanta år ut och år in, medan andra säljer sin kanal för 20 000 till någon lättlurad tjumme som tänker att det räcker med att ta ett sms-lån och skicka pengarna till Hydra, sen blir man känd. Men även om de lägger ner så finns det fortfarande många som saknar dem. Därför har vi skapat den här fina kategorin i samarbete med McDonald's. Mest ba-da-ba-ba-ba, I'm loving it, saknad. Och här är de nominerade. Två chips, en cola. Dunderhumor. Du måste betala för glassen. Kjelle betalar inte. Kjelle visar fingret. Vad fan menar du? Fuck you, fuck you. CGO. Malvin Studios. Hörru Mulle. Nej. Jag kom bara förbi för att dumpa lite med skrot på gården. Uddevalla Robert. Det ser ut som en hamburgare. Eller ja. Typ. Och Verse. Jag bor just nu i min mammas källare. Och den inaktiva kanalen som ni gråter mest över är tydligen inte CGO, era empatilösa jävla utan dunderhumor. Och ja, man saknar väl dem också lite. Hej allihopa, Adrian från Dunderhumor här, live and direct från Västerås här. Hallå och ett stort tack här nerifrån Jönköping där jag sitter just nu. Hej Walter, direkt från Uppsala. Tusen tack allihopa. Jättekul att höra att vi är saknade. Det är lite kul att ni kommer ihåg oss. Jag kommer inte ihåg er. På en sån här utmärkelse så här långt efter, det berör ju om inte annat. Och att det vi gjorde kunde förhoppningsvis glädja många av er. Jag tror att både Andreas och Adrian sa det bättre, men tack i alla fall. Så ett stort tack än en gång. Tusen tack, verkligen. Så nästa gång du känner tårarna komma när du tänker på en YouTuber som lagt ner, glöm inte att du kan få 2 cheeseburgare för 30 spänn på McDonald's. För en del så räcker det att slänga upp en kamera och filma en snabb vlogg och sen inte klippa den överhuvudtaget. Men vissa kanaler tar det steget längre och filmar och klipper som riktiga proffs. Därför har vi lagt till 2 nya kategorier för att uppmärksamma det arbete som sker bakom kameran. Och först ut är årets bästa klippning. Och de nominerade är RMM. Efter man har dött liksom, då vaknar man bara upp här i en brassestol på den här stranden. I just want to be cool. Matkoma. Vi ska köpa av oss rör. Jag vet inte hur lång tid det byter. Rossat fast. El Chili. Skynda! Hej Chilla, jag löser det. Martin Boom. Jävlar! Och Stamsite. Lägg hårdare! Oh my god! Vad händer alltså? Och innan vi presenterar vinnaren måste jag bara säga något helt fantastiskt. Vi har slagit röstningsrekord i år. Tack så fan. Alltså det här är första året vi gör det här, Felix. Håll käften, Basse. I alla fall, vinnaren är Sveriges svar på Johnny Harris, RMM. Ja, men oj, vad fint! Då har vi vunnit. Vad var det den här gången? Årets klippning. Det här ska vi ju säga att det är faktiskt Pontus som ska ta emot det här priset egentligen. Faktiskt. Men han är inte här just nu. Men grattis Pontus! Tack till Pontus och grattis Pontus. Och kul att ni gillar det. Tack för att ni har röstat. Verkligen. Puss. Det är skitenkelt att göra en YouTube-video. Men ska man göra en YouTube-video som är så snygg att det skulle kunna vara en Netflix-dokumentär krävs lite mer skicklighet och hårt arbete. Hårt arbete som de nominerade i bästa kamera har lagt ner. Och de nominerade är El Chili. Cred till alla er som har tagit upp hur problematisk den här jäveln är. Familjen Lundell. Det här måste ju vara ett fågelrum. I just want to be cool. Känn på min andedräkt. RMM. Anjo. Så målet har alltid egentligen varit att hjälpa dem som tittar, men kanske också försöka hjälpa dem som är med. Och Svampe V2. Andra platsen i den här kategorin går till I Just Want To Be Cool, som fick nästan 24% av rösterna. Men det räcker inte i den här kategorin, där vinnarna fick 41%, och det är RMM. Men oj, vad roligt. Tusen tack att ni har röstat på oss. Tusen tack alltså. I kamera arbete. Det är Pontus där igen. Ja, det är Pontus. Inte helt hundra. Nej, men Pontus och Kulan. Mycket Pontus. Ja, 99% Pontus. Ja, 99% Pontus. Och 1% Kulan. Tack så mycket. Ja, verkligen. Så tack. Kul att ni har röstat. Vi älskar er. Hej då. Tack Pontus. Oj. Nu har den här videon varit i typ 20 minuter. Det är alldeles för mycket för våra dopaminknarkande hjärnor. Så därför tänker jag att vi tar en liten paus från priserna och tar och lyssnar på lite grym musik. Hello!
My name is Jay Nils. I have come from the future to blow your minds. I don't know what is YouTube or who is Joko Jonah, but I know this. It's time to dance! This is DJ Gasoline speaking. Are you ready for summer heat? Over. Yeah! I'm ready for summer heat! Over. Get up. Get up on the dance floor. Let's take a swim in the hot summer night. Cause tonight everything feels right. It's alarming, your charming ways. Feel a ding-a-ling ringing incense in the place. Danger, danger, call the police. The temperature rising 100 degrees. Love is the fever. But I'm a believer. Tackar den polska teknodun från framtiden för det där fantastiska numret. Och nu har det blivit dags att gå vidare med priserna. Och vi går vidare till årets serie. Vem som än vinner den här kategorin så kan jag lova att det inte kommer vara fucking Comviq som kommer upp och hämtar priset. Så det är i alla fall en förbättring mot guldtuben. I alla fall, de nominerade i årets serie är Reagera på strula med Emil Hansius. Vem fasen är det som smygfilmar alla händelser i den här serien? Den osynliga sjukdomen 2 med Anjo. Jo, det påverkar psykiskt tycker jag. Att man måste liksom spela in hela tiden. Game of Ome med El Chili. Ha? Han bannas i 300 timmar! Vilken följare gör bästa börjaren med Svampe Veto? Idag ska vi ta reda på vem som egentligen är bäst. Sons of the Forest med Martin Boom och Stamsite. Oh, oh, that's okay. Good. What? That's fine. Och Matfighten med I Just Want To Be Cool 2. Jag tyckte det var dags att mörda potatismannen. Och vinnaren är Matfighten av I Just Want To Be Cool 2.
vi vann igen! Yes! Tack till alla ni som har röstat på oss i årets serie. Matfighten tog hem det och vi kommer göra ännu mer matfighter. Och jag kommer vinna ännu mer och ännu mer, precis som jag gjort innan. Det går ganska bra för mig i matfighten. Tack så mycket! Tack, tack! Hej, hej! Hade Uppdrag Mat fått vara med i den här kategorin hade de troligtvis vunnit utan konkurrens. Men eftersom att de ägs av Aftonbladet så kvalar de tyvärr inte in. Jag är ledsen Mauri, men det hade varit lite som att ha en gala för indiefilmer och så går priset ändå till fucking James Cameron för Avatar 2. Det hade inte varit riktigt rättvist. I alla fall, här kommer de nominerade i årets matkanal. Matkoma. Tallriksmodeller. Yes. Mos, köttbullar. Filip Poon. Kycklingen börjar närma sig så vi sätter på dem här nu. Sådär. Inga konstigheter. Vi ska testa julmust. Vi måste göra det varje år. Matgeek. Har man unga, låt dem vara med i det här. De tycker att det är jätteroligt. I just want to be cool 2. Jag har fått Ara att dricka hans Indian Pale Ale. Och Kapten Mat. Under tiden då så tycker jag att vi kan göra lite god benäsås. De kanske inte blir årets kloggare, men årets matkanal kammar de enkelt hem. Vinsten går till Matkoma. Hej, Matkoma här. Ja, och vi vill tacka er alla som har röstat på oss i kategorin Årets matkanal. Vi vann ju pappret, vet du? Jajamän. Otroligt. En kategori som vi inte tog hem, det var ju Årets redigering, så att vår kameraman... Vann vi inte den? Nej. Han är lite besviken där bakom kameran. Så att vi kanske ska steppa upp Kevin till nästa år och liksom kamma hem ett pris till. Ja, det är planen. Tack så mycket. Tack. Det är lugnt, Polski. Nästa år så riggar vi så du vinner. I alla fall, då blir det dags att gå vidare till kvällens kanske viktigaste kategori. Tubguldet handlar faktiskt inte bara om att dela ut priser. Det handlar om att vi tillsammans kan göra världen till en bättre plats. Därför är årets budskap: det är fel och döda. Tack så mycket, tack. Jag vet, vi är fantastiska som står upp för detta. Men nu går mig, vi går vidare till årets video. Det görs tusentals YouTube-videor på svenska varje år. Så det borde nästan vara omöjligt att välja ut en enda som är den bästa. Men det har inte hindrat er från att försöka, era jävla idioter. Så här kommer de nominerade i årets video. Testa virala TikTok-produkter. Martin Boom. Porrspelet, Freudian Slip Productions. Jag behöver ett svar om 3, 2, 1... Det är Arsteinhölle. Chans här på. 2022 Rewind med Hampus Hedström. 2022, covid är förkylning då. Ingen kommer längre ihåg. Tegnell, nu kan vi pusta. 20 000 kalorier challenge, tredje försöket. I just want to be cool 2. De gjorde sitt bästa. Jag respekterar det. Melodifestivalen 2023 parodi, Bröderna Norberg. Hello! Och Svenskarna på Rådhus med RMM. Även här var det extremt jämnt ända in i det sista. Påspelet ledde väldigt länge, men RMM knappade in för varje dag som gick. I slutändan var marginalen mellan ettan och tvåan bara 49 röster. Och den som vann av de två var Påspelet av Freudian Slip Productions. Ja, ska vi köra? Ja, kör. Skitkul att vinna. Skitkul. Jättekul att vinna. Skulle inte jag säga? Jättekul att vinna. Det var oväntat. Jag tar det första. Varför ska vi... Jo, men tack så hemskt mycket till er som har röstat på oss. Det var skitbra. Tack så hemskt mycket till Montefianton som anordnade det här. Jättebra initiativ. Ja, initiativ. Exakt. Tack. Och nu är vi framme vid årets sista och största kategori. Årets YouTuber. Den kanal som vinner den här kategorin kan skryta med att den är bäst i Sverige, bäst i test, rekommenderad av 9 av 10 tandläkare och ger sig själv en riktigt fet klapp på axeln. Och de nominerade är Emil Hansius. Hon blev lite fjortisfull på en fest, men fasen har inte blivit det. Det har till och med Emma Boy blivit någon gång, skulle jag kunna tro, men säg inte till mina föräldrar. El Chili. Pontus vill inte att det där ska komma ut. Men nu ska vi ta en annan video. Martin Boom. Han är jävla exalterad över att se oss. Ju närmare vi kommer desto snabbare går pulsen. I just want to be cool. Alltså det här är så jävla dålig fest alltså. Stamsite. Kalanka mun. Oh my god. Och RMM. Jag fattar inte hur gammal man har blivit. Varför orkar man inte med någonting? Och vinnaren är ingen mindre än
RMM som tar hem sitt fjärde pris. Jävlar vad de kommer käka baconost, säkert ena fram till jul. Fan, avundas er. Nej men oj! Tusan. Vi har ju för fan vunnit årets youtuber på Tuvguldet. Ja, vilken jävla ära. Ja, och det är faktiskt stort. Det måste ju vara den mäktigaste kategorin som finns. Jag tror det. Verkligen. Det är vi väldigt, väldigt glada över att ha vunnit. Ja, verkligen. Och, känns ärofyllt att vara med här i Tuvguldet och att ni anordnar den här tävlingen och har röstat. Mm. Tagit er den tiden. Ja, tusen tack till Montefianton som anordnar den här stora galan. Ja, tusen tack. Vi älskar verkligen er. Och all support, fan vad fint. Vi vill bara, det här gör oss taggade att fortsätta in i 45-årsåldern. Ja, och nu får ni gå in och lyssna på vår podcast Alla goda ting i tre. Ja, tack för att ni har röstat. Ni är jättegulliga. Puss och kram. Hej. Puss. Det var det, pågar och tusor. Tubguldet är slut för i år. Nu har vi lite frågor till er tittare. Vann rätt kanal? Kunde vi ha riggat det bättre? Och varför i fucking helvete röstar ni inte alla på Sigura? Fuck! Om ni har några klagomål eller idéer på hur vi ska förbättra det till nästa år så kan ni skicka in det till den här mailadressen så lovar vi att skita blankt i det och göra precis vad fan vi vill till nästa år. Grattis till alla vinnarna och fuck off till dem som förlorade. Ni är fucking sämst. Okej, grattis till alla vinnarna och tack till er som har nominerat, röstat och kollat idag. Jag vet inte om vi kommer göra det här igen, men gör vi det så ses vi nästa år. My goodness.